Ja, hörde, det var allt. Ni vill inte ha någon extra låt, va, eller? Ska vi ta den där korta? Jag brukar alltid tjata om den. Det är en väldigt kort. Salt Peanuts, Salt Peanuts. Då ska vi avsluta med Just Friends. Ja. Den är skriven här nere på Friends Arena. Inte långt härifrån. Ja. Så är det. Och sen, hörni, en stor varm applåd. Hasse Sporre. Jag har inte lirat med Hasse sedan någon år 1985. Ja, och sen så Pelle Larsson. Underbar pianist. Och då var allas egen Hasse Larsson. Kontrabasen Segovia. Och så Uno. Som är gitarrens Begovia. Och så Arne. Som är lika glad varje gång han lirar vibra. Han tar musiken på ett stort allvar. Därför han ser så sammanbiten ut. Ja. Okej, okay. Just Friends slutar vi med. Thank you.